Politiken med Simon Chippen Svensson! Fan vad härligt att få en sån varm och fin applåd. Tack så jättemycket. Och vad duktiga ni är, det måste jag säga. Wow! Superduktiga. Här sitter ni, va? 400 pers i ett mörkt rum och sparar el. Precis så här ska vi göra i höst nu. Det var det, tre lampor. Fan, det är perfekt ju. Så sitter ni också tätt ihop och så håller värmen så vi inte behöver höja elementen. Det är jättebra det här ju. Perfekt, det var så jag tänkte, jag var på puben i helgen och tänkte att det är så här man måste göra. Så i höst kommer jag säga mycket sånt. Älskling, jag går till puben och sparar el. För att det är som att spara med lampor. Men kommer ni ihåg för några år sedan, det var ju sån här jordbävning på Haiti, va? Och så skickade vi massa filtar till dem. Var det inte dags att få tillbaka dem nu, va? Måste jag säga till Haiti, för helvete. Fan, varmare ert vatten än vad det är i min lägenhet. Ska ni med min filt till för fan? Sen kanske det inte är så liksom ekologiskt att skicka filtar fram och tillbaka över världen. Nej, här är min liksom lite opopulära åsikt. Jag tycker filtar syr man på plats. Det är fantastiskt mot den filtförsäljaren på Haiti. Bara, nu går priset upp. Bara, vad fan? Kommer en jävla container med filt? Ja, det var taskigt. Vi kommer nog sitta mycket så här snart ändå, tänker jag, när kriget kommer också. Visst, har man hört att då sitter man på teatrar och skyddar sig. För de bombar väl inte till teater? Nej, det tror jag inte. Nej, men det kommer bli mysigt. Det är fan mysigt att sitta på en teater och så viner bomberna utanför. Så har man det härligt och så. Nu ska jag bara varna er bara för att jag såg på ett aktuellt inslag från Kiev. Från ett sånt skyddsrum där någon hade kommit på idén att de skulle köra stand-up där nere. Har inte den idén. Alltså, fy fan vilken usel är det. Hur kom det till? Måste vara någon som bara, kör inte du, är inte du som komiker? Kan inte du? Bara, nej tack, jag vill helst inte köra så här. Min mamma dog igår och jag ska till fronten imorgon, så helst inte. Ja, men ännu större anledning. Vi behöver piggas upp ju. Kör lite stand-up för fan. Och så bara, okej. Mår ni bra? Nej, vi mår dåligt. Okej. Förlåt. Har ni sett den här senaste Netflix-serien? Nej, vi har inte sett något. Vi har inte fan haft internet på flera månader för helvete. Okej, förlåt. Hej, jag är singel och har inte så lätt med tjejerna. Du skiter väl för fan, jag har inga ben. Okej. Eller kanske det var precis tvärtom. Det är nästan troligt att det var någon sån ukrainsk ösnugen som inte kunde känna in rummet. Alltså, vad fan, vad ni är tråkiga. Kom igen, jag kan köra stand-up. Nej, gör inte det. Jo, jag kör stand-up. Klappa nu för fan. Klappa då! Nej, vad fan, har någon dött eller? Så, ja, men kom igen nu. Och så bara står han, nej, nu ska jag köra lite spetsig rysk, vad heter det, satir mot ryska soldater. Och så bara, okej, tack så mycket. Ukrainska snugen. Vet du hur många ryska soldater det krävs för att skruva i en glödlampa? 10, va? En får skruva i lampan och 9 som våldtar våra barn. Va? Var det too soon? Vad tråkiga ni är. Kom igen nu. Nej, för fan, akta er för skyddsrum stand-up. Det ska vi inte behöva stå ut med. Men jag ser lite framåt. Alltså, krig, det ser jag inte framåt. Men när det är över, liksom, att det har kommit hit och sen så är det över. Fan, vad härligt. Jag kommer vara så glad så. Gud, äntligen är det slut. Men också då att man kommer få så himla, jag tror jag, intressanta museer. Och roliga sevärdheter och så. Det har de i andra länder som har haft krig, vet jag. Jag har varit i Vietnam, jätteintressant var det. Berlin räcker också till, superintressanta museer där. Kommer vi få här också, fan vad kul. Här var det Gröna Lund innan. Nu är det en krater. Här satt de och åt varma koppen och försökte skydda sig mot ryssarna, sen dog de allihopa. Och nu pratar vi ryska, så liksom, det är spännande. Kommer det bli, kan jag tänka mig. Men det, för det är alltid kul att se liksom resten av ett krig. Liksom, det är ju kul, inte själva kriget. Och det är ju lite samma som pandemin. Vi ser liksom lite spår kvar fortfarande av pandemin. Sådana här små klistermärken på golvet finns det ju här och där. Och det står, håll avstånd! Och bara, gud, vad hårt det låter nu. Men vi höll ju på så för ett år sedan. Stick härifrån, och står inte nära mig. Jävla rå attityd. Jag vill på mitt Coop, är det kvar mitt favoritklistermärke där det står så. Att hålla avstånd är att visa kärlek. Det är helt obegripligt idag. Men då för 2 år sedan var jag så, ja, det stämmer väl. Det är kärlek. Så det har jag fotat och brukar visa för mina barn.
kan ni visa kärlek någon gång? Men däremot tycker jag inte om det här pandemispåret att vi har kvar plexiglaset på såna här jävla kaféer och sånt. Vad fan har de det för? Vad fan luktar vi så illa? Var det så? Ja fan, jag trodde att när pandemin var slut att vi alla skulle samlas med hammare, springa fram och krossa dem och liksom spara bitarna och sälja på loppisar till kommande generationer. Men de är fanta mig kvar. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Men det är en sak kan man säga om plexiglas. Det är att de skyddar jävligt bra mot virus. Och det vet jag för att vi var ju inte överens om någonting under pandemin, va? Någon började med munskydd och sen kom någon forskare och bara, nej, det funkar inte. Och tandläkarna bara, va? Varför har du inte sagt det tidigare? Känner jag mig dum? Hoppas det funkar att borra jättehårt i någons onda tand. Annars har jag skapat jättemycket onödig lidande här för människor i många år. Säg det. Nej men visst, det var ingenting. Folk körde med lockdowns, kom någon annan forskare bara, det funkar inte, sa de. Till och med vaccinet var folk som bara, det funkar inte. Men ingen någon gång hörde jag säga, plexiglas. Det är bara så big corporation plexiglas som vill sälja sin skit till oss, va? Gå inte på det. Inte ens liksom Peter Wahlbeck höll på med. Han trodde också på plexiglas. Så det funkar jävligt bra mot virus. Så då vet man ju att de som hade absolut säkrast arbetsplats under pandemin var ju ishockeyspelare. Vars liksom arbetsplats helt täckt av plexiglas så här. Och vissa hockeyspelare hade också liksom extra förstärkning liksom med plexiglas framför liksom på hjälmen så här. Men då hade de det från pannan ner till näsan. Jävla dumhuvud. Hockey är ganska kul att kolla på, men de är inte så smarta, va? Tänk mig hur grymt det är på pandemin med sån munskydd över ansiktet. Och får bara, kan du ta ner mig? Nu ska jag sitta här uppe, det är kring bakterierna. Men det är inte bakterier, det är virus. Utan, nej, kan du komma närmare? Det är max 2 meter för ofta. Nej, men för helvete. Jävla korkade hockeyspelare är alltså. Jag tycker det är roligt, för hockeyspelare är en av få grupper i samhället som jag fortfarande kan skämta om utan att någon blir arg. Ingen här inne som kommer sitta på Instagram sen och bara, jag var på stand-up igår och det var någon som återupprepade de här gamla tråkiga fördomarna att ishockeyspelare är dumma. Kräk emoji. Nej, det gör ni inte. Så det är skönt. Men det ska ni veta att de här hockeyspelarna jag skämt om innan som ni skrattade så gott åt, det var damhockeyspelare. Hur känns det nu? Det är inte så bra, man. Men det tycker jag är så jävla skönt ändå nu, att ni är värre än vad jag är. Jag tycker såklart att det ser lite löjligt ut, men ni skrattar åt dem. Jag tycker de kan få hålla på i alla fall. Nej, men det är skönt, då kan jag fortsätta showen utan att vara rädd. För det är annars lite grann i alla fall som stupar, men alltid lite nervös att det är någon jävel som ska... Som blir, ja, du är så rasist och dum och så. Eller, ja, det kan inte så många som... Det är mest Bianca Kronlöf som håller på. Men när hon säger det så tar jag alltid åt mig. Och blir ledsen liksom. Så att, nej, men alltså det är så dumt också tycker jag, för de som kommer, det är alltid vi killkomiker som råkar värst ut. Vet ni vem som kommer undan? Det är ni i publiken. Det är för fan ni som skrattar ju. Det är för er skull vi håller på. Hur många tjejer tror ni så hon hade fått om inte ni hade skrattat? Noll! Ta lite jävla ansvar för helvete. Det är Instagram-inlägget ska jag skriva. Sluta skratta publiken. Jag tycker vi kan göra som med prostitution liksom, att det är tillåtet för mig att hålla på och säga vilken skit som helst. Men ni får inte skratta. Så står poliserna utanför liksom och bara kollar av. Och då kommer jag skvallra och bara, ja, de skrattar åt de hockeyspelare. Det gjorde de. Kollar de med dator och bara hittar 20 000 bilder på stupare. Vilket misstänkt. Jag kan vara skyldig till att dra i sådana här skämt som kan tolkas lite rasistiska. Men det kommer jag inte göra mer. Och det är för att jag har börjat älska invandrare. Jag tycker de är helt underbara. Det är inte bara mat. Alltså, det är allting. Alltså, ja, det började i sommar då jag åkte buss. Som jag inte gör som ofta i Malmö då. Och då var det fullt med invandrare, liksom vanliga människor då. På bussen. Och det var så jävla kul. För där satt de och bara babblade skit. Och så, wah, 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 på massa olika språk. Jag fattar ingenting. Och hade sina högtalartelefoner igång. Wow, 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 wow. Och jag bara, fan vad coolt. Det här är precis som Istanbul måste vara, tänker jag. Det är liksom alla kulturer möts och man bara, det här är fan coolt, jag bor i typ Istanbul. Och sen en vecka senare så skulle jag göra något blodprov och hamnade på Södervärns vårdcentral, som är en sån oprivat vårdcentral. Ni vet en sån där man liksom inte får ordentlig vård.
Så där är bara sådana galningar kvar på de oprivata. Och jävla vet ni, på väggen så stod det välkommen på 10 språk. Och bara jävla vad coolt Malmö är alltså. Fan vad jag älskar invandrare. Och så satt de där vet ni, liksom fullkomligt galna. Där satt de tjock upp och bara pratade rätt ut för sig själv. Någon med slöja satt upp mobilen, högtelefon, högtalartelefonen på. Jag bara, fan det här är precis som Istanbul alltså. Jag tror de älskar högtalartelefoner där. Det enda problemet med att säga att man älskar invandrare, det är ju att det låter lite rasistiskt, va? Det är konstigt. För att man säger att man hatar dem, det fattar jag. Det låter ju rasistiskt. Men älskar, det borde ju vara positivt. Eller? För visst kan man säga så, jag älskar kattungar. Det är ingen som blir misstänksam då. Ja, menar du då? Alla kattungar, du... Alla sorter, du har inte träffat alla. Jag kan säga så, jag älskar kanelbullar. Utan att någon, va? Vadå? Alla... Kan de umma då eller hembaka? Vad fan menar du? Säg vad du menar istället. Du gillar inte dem eller hur? Säg vad du menar. Så tänkte jag att det kanske är för att det är människor. Men nej, jag har hört folk säga så jag älskar bögar. Det finns en kategori människor som säger jag älskar bögar. Men han gör det. Så det kan man göra tydligen. Men däremot har jag aldrig hört någon säga jag älskar lesbiska. Det är väl för att ingen gillar lesbiska, va? Nej, jag tror inte det. Inte enligt alla mina kompisar som är lesbiska i alla fall. Skönt va? Känner ni, trodde ni att jag var galen där? Men jag känner dem så då får jag säga vad jag vill. Jag känner ingen från Filippinien så de kommer jag inte prata om. Men ni fattar eller hur va? Nej usch, det här gick ju inte så bra. Jag får vara tydlig då. Jag har liksom inga problem med olika hudfärger och så. Absolut inte. Jag tänker på det väldigt mycket. Det gör jag. Hela tiden. Oj. Folk säger så, jag ser inte hudfärg. Det gör jag. Jag ser hudfärg. Oj, oj, oj. Jag är väldigt duktig på det. Jag kan säga så, du är vit, eller hur? Yes, jag satte den. Jag sätter den varje gång. Det är också så jag kan se kön hur lätt som helst. Folk säger så, kön är inte mig. Och jag bara, kan inte låta bli. Med den här gåvan jag har fått så är det något jag inte kan låta bli att göra. Du är kille, eller hur? Ja, då sätter det varje gång. Det är det lättaste. Jo då. Skulle kunna hålla på här. Och tjönar allihopa. Men vi kan hålla det här. Men som sagt, jag tänker på hudfärg. Men jag skiter väl i vilken hudfärg det är. Alltså. Eller, okej, har man färg på huden kan man fan tvätta bort det. Men det jag menar är såklart kulör. Hudkulörer kan man ha. Vilka olika sorter. Och så, det bryr mig inte om. Däremot... så tycker jag det är jävligt äckligt med torr hud. Nu vet de här torrhudingarna, de ska alltid säga att de har torr hud också. Jag är så torr hud. Jo, jag ser det. Står där flagnar ner på min matta, det får jag städa upp sen antar jag. Ja? Det tar inte med dig. Ja. Nu är jag redo med dem som står med sina krämer och allt. Jag fan, nu är jag helt kladdig istället. Jävla torrhudingar, fy fan. Och gud vad skönt det är för mig att det är så himla socialt accepterat också att hata dem. Det är aldrig någon som liksom blir sur på mig och säger varför umgås inte du med någon torrhudig? Nej, jag umgås bara med vita mjuka män så det är inga problem. Nej, vad fan, jag får tvärtom att alla hatar torrhudingar. Jag var på apoteket, stor skylt var så här, har du också problem med torrhud? Och jag bara, ja! Stora! Tack, apoteket. Vi får en sån här känsla ibland att världen den är rätt bra stor ändå. Jävlar vad stor den är, va? Jag bor i Malmö, jag var ute och gick på gågatan där förra veckan. Jag kände inte en jävel. Jag gick fram till folk bara, vem fan är du? Var har du varit hela mitt liv? Folk säger det så jävla glatt, jag kan inte fatta det. Jag hade väntat hela mitt liv. Vad fan har du varit hela mitt liv? Och hon bara, jag bor i Vebröd. Ja, okej. Okay. Det här är inte jag så ofta, så det är någon slags förklaring i alla fall. Men ändå, fan vad stor världen är ändå. Det är så stor, det finns kändisar som jag aldrig hört talas om. Hur jävla stor är inte världen då? Helvete vad stor. Det är alltid kända rappare, det såg om i tidningen. Så den här kända rapparen har en låt som har klickats på 1 miljard. Och bara, nej. Då känner jag mig alltid lite utanför och tänker så, nej, jag tror inte han är så känd ändå. Den där kända rapparen. Han har nog köpt sina klick. Och om han inte har gjort det så är det väl barn som har klickat då, antar jag. Det är så roligt att jag har så hög svansföring när det kommer till rappare. Som att jag måste känna till varenda jävla rappare som finns. För jag är inte sån när det kommer till ben i kroppen.
scapula? Nej, det tror jag inte är ett riktigt ben du. Kanske hos barn möjligtvis. Nu skulle folk prata, jag blir i sig väldigt misstänksam när folk nämner den här jävla prostatan. Prostatan, bara, finns den verkligen? För jag har aldrig hittat den. Jag har letat och rotat i hela mitt jävla liv. In i rum, bara, det är inte skönt ska du veta. Fan vad jag har letat, jag tror det är något jävla skämt. Så sen kommer någon skratta åt mig, så gick du på det? Har du där rotat hela ditt liv? Herregud, en idiot. Jag kollade upp det någon gång också, som hur man skulle hitta den jävla prostatan. Så stod det, gå in genom röven. Jo tack, det vet jag. Och sen stod det, så jag går in 5 centimeter i riktning mot naveln. Finns det olika riktningar där inne nu? Har jag gått fel då? Vad fan har jag gjort? Vad fan ser det ut där inne? Hur fan hittar skiten ut om ni ursäktar mitt... Jag tror fan inte den där prostatan finns. Det är något jävla påhitt bara, va? Det ska vara så himla skönt, säger de. Ingen aning. Ja, men det finns för många kända rappare, tycker jag. Det är alltid något, det står också alltid i rubriken. Den kända rapparen Drilo. Jag läste om honom för något år sedan, bara aldrig hört om Drilo. Så står det i artikeln att han har vunnit guld på P3. Jaha, har han gjort det, tänker jag. Nej, det måste han vara känt förstås. Men då var han hade ju hamnat i trubbel såklart, den här Drilo. Han hade stulit godis i någon liten butik någonstans. Sveriges töntigaste gangsterrappare. Snälla, skjut mig inte, Drilo. Ja, nej men gud, det var en liten fylld. De fick se han springa under sina mjukisbyxor och bara fullt med snusklubbor och läsbord. Vad fan kan det vara, känd rappare? Man har inte råd att köpa godis, jösses, vilken loser. Nej, jag ska vara försiktig för fan, det är en farlig kille. De hade gjort faktiskt sån, vad heter det, husrannsakan hemma hos honom och hittat en dödskalle. Ja, hälften hallon, hälften lakrits. Han hade sparat. Senare. Den kända rapparen. Ja, nej, men jag har det annars ganska bra hemma. Jag är ju gift och så, det hon är helt okej, trevlig och så. Det mest problemet med henne är att hon har så himla dålig smak i tv-program, alltså. Gud vad hon har dålig. Hon tittar på det mest dummaste, fulaste tv-programmen som finns. Det var lustigt, för när hon valde man så valde hon en snygg, intelligent, va? Så kollar hon på dumma tv. Jag gjorde ju tvärtom då. Jag kollar på intelligenta tv-program. Så faller jag. Nej. Det gjorde jag inte. Hon är väl helt okej, intelligent, men i alla fall. Det är fan irriterande, hon ska alltid kolla på, hon kollar på det gift i första ögonkastet. Vilket jävla skitprogram det är, alltså. Folk som gifter sig vid för... Alltså, vad fan, det är väl inget man gör en jävla gameshow av, för fan. De har ett ganska bra försvar såklart som är sådär att jo, men om man anstränger sig och kämpar, va, då kan man till slut låtsas att kärlek är helt oviktigt i ett äktenskap. Stör mig att hon tittar så mycket på det. Det känns som en pik. Hur mycket anstränger du dig, Helsing? Är du glad? Är du lycklig? Kan jag göra något? Nej, men det är fan ett jävla sjukt program att gifta sig. Det är fan, det är viktigt, det är som att tatuera sig. Det är inget man bara gör sådär, väl? Va? Du kan också ha SVT ett sånt program med tatuerad medan du sov. Och sen bara, ja, jag kunde aldrig bestämma mig. Jag har alltid velat ha en tatuering, va? Så jag lät SVT göra det med det jag sov och nu har jag en kuk i pannan. Får jag gå till psykologer och prata med dem och till slut kommer jag väl vänja mig då att jag har en kuk i pannan. För det är ju kuk i pannan, människor de har hittat i det där programmet. Det är alltid så, möt Anna, undersköterska. Hon har varit i 200 relationer, så fort hon kommer någon nära får hon panik och springer därifrån. Hon har gift sig med Urban, en IT-tekniker som bor långt ute på landet utan bil. Troligen homosexuell, för han verkar hata kvinnor. Undrar hur det här ska gå. Jag undrar hur det ska gå. Det här var sjukt. Och titta också, min fru, på det här. Jag började kolla igen då på det här Modern Family. Humorprogrammet. Ja, jag hatar det alltså. Jag tycker att en familj ska bestå av en man. Nej, det är inte det som jag stör mig på. Såklart. Men man vet inte, eller hur? Nej, men det är det här att det är väl lite skoja skämt och så. Men de programmen ska alltid avslutas med någon jävla sens moral. Och jag hörde alltid när de ligger där i sängen och kollar. Så man säger... Så är det en sån jävla musik. Och så hör man att säga... A moment don't have to be perfect. Och man bara... Jo! Annars är det väl inte perfekt, ett jävla sopa. Ni kan inte bara säga saker till fin musik. Det blir ingen sens moral av det. Man kan inte bara lägga på så stråkar. Na, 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 na. Har du ingen tandpetare? Använd fotboll. Nej!
Det funkar inte. Jag hatar fan sensmoraler i tv. Det är det värsta jag vet. Däremot gillar jag sensmoraler i sagor. För då slipper jag uppfostra mina barn själv. Kan man bara tänka sig, vad har han gjort för dumheter idag? Då tar jag en saga som passar till det här. Så jag läste den här, vad heter den? Det är en hund tror jag som går och hittar ett köttbit, va? Och så har han den i munnen ett tag och springer omkring där. Och sen så ska han gå över en bäck och så går han över en bro då. Och så ser han ner sin spegelbild och så tror han att det är en annan hund där. Och han öppnar munnen för att ta dens köttbit då, och så tappar han det. Och så säger man så, den som gapar efter mycket mister ofta hela stycket. Vilket är helt obegripligt för ett litet barn, va? För att i hans fall är det ofta precis tvärtom. Ju mer han gapar desto mer får han. Så jag har fått ändra sensmoralen där lite. Och säga så det är två sensmoraler i den här sagan nu. Ett, om du ser dig i spegeln, tro för fan inte att det är någon annan. För det kan bli mycket pinsamt i livet om du tror det. Och två, om du ser någon annan jävel med en grej som du vill ha, lägg undan din egen grej först på ett säkert ställe. Ge den till mig. Ge spaden till mig, sen kan du gå och slå den andra i huvudet och ta hinken där. Så, det är sensmoralen. Sen har jag också läst den här, vad heter den då? Det är en pojke som inte ska ropa varg, va? Man ska inte ropa varg heter den, va? Den är ju, jag vet inte, sensmoralen är riktigt, men där är det i alla fall. Den handlar om en pojke då, som jobbar som herde. Vilken slags herde? Fåra, faktiskt. Ja. Lite av en slump, utbildade sig till herde och sen... På slutet då var det specialistutbildning då. Då blev det fåra för den här killen. Och han jobbar som det då. Herde, det är ett jobb som inte finns idag längre. Det är inte övertaget av robotar så som man kan tro. Utan det är mer övertaget av då staket. Ja, de här herdarna på den tiden blev ju vansinniga när staketet uppfanns, va? De här nymånigheterna, de förstör våra arbetsmöjligheter. Och då var det sådana förstås sig på som bara, nej, ja, vadå då? Du får väl vidareutbilda dig då? Du får jobba som något annat. Vad sägs om bur? Det har vi inte uppfunnit än. Om du ställer dig så här. Vad frågar du bur? Men på den tiden så fanns ju inte det, så den här killen då, pojken då, han jobbade då som staket, kan man säga, på en kulle. Va? Oerhört uttråkigt var det, va? För att jobba som staket är inte kul till får, framförallt, de rör ju inte sig. Så då, jag tror första kvällen där så kände han, fan jag måste hitta på något. Så hittade han på ett sånt himla skojigt bus då. Som bara att han skulle ropa då till hela byn. Och sen var han en liten bit bort att vargen kom. Och varenda jävla vuxen gick på det. Och de kom där bara, var det vargen? Och han bara, haha, prank! Och så blev de arga då. Och sen gjorde han om det nästa kväll och nästa kväll igen. Han gjorde det 7-8 gånger, va? Och sen till slut kom vargen och ropade och då blev han uppäten då. Och då, jag vet inte om sensmoralen är att man inte ska ljuga. Men där brukar jag säga, här fattar du sensmoralen, va? Man får inte dra samma skämt mer än en gång. Jag är lite trött på den här Bellman-historien nu. Jag fattar det, va? Ja, hörru ni, det är ju någonting så här med livet. Man ska vara glad för det man har, va? Inte om det är klamydia, men annars... För det mesta. Jag brukar liksom försöka hitta små glädjeämnen och sånt. Om jag mår dåligt så brukar jag... Det här är min go-to-tanke då när jag mår riktigt dåligt. Jag är så himla glad att i alla fall att jag inte är pedofil. Vad skönt det är. Att jag inte behöver trycka ner den liksom, hemska känslan hela tiden. Liksom, man sitter och kollar när ens barn leker och säger man till honom, kolla vad barnen leker sexigt. Gulligt! Vad hörde du? Jag sa gulligt, ja, precis. Just. Undan. Det verkar vara hemskt jobbigt. Och ännu bättre kan jag tänka så här, fy fan vad skönt att jag inte är dömd pedofil. Alltså man har gjort det så kommer man ut ur fängelset. Åh vad alla skulle vara arga på en. Åh, min familj skulle vara arga. Mina kompisar, och de hade haft helt rätt i det också. Usch vad jobbigt. Så det är väldigt skönt att jag inte är dömd pedofil i alla fall. Ja men så är det. Men däremot kan jag tänka så här, om man är pedofil så är det ganska spännande tider just nu. Så lite avundsjuk kan man vara på dem också. För att du vet, om man sitter och chattar med ett barn på nätet nu så vet man inte helt säkert om det är ett barn eller Patrik Sjöberg. Va? Det är ganska coolt. Så jag tänker, om det hade varit jag som hade stämt träff med någon som har varit, vad fan, det var ju barnet. Men vad fan, Patrik Sjöberg! Va, du min idol, kan vi ta två? Då hon kommer där, perfekt. Hej! Nästa gång hoppas jag det blir Carolina Klyft. Wow! Tack Patrik! Friidrottsintresserade pedofiler har det ju perfekt nu. Det kan inte gå fel. Nästan i alla fall.
Men Patrik Sjöberg, ja, vilken jävla härlig kille det är. Alltså, vilket spännande karriär han har haft. Va? Först började han jobba som med världens bästa höjdhoppare. Coolt ju. Sen tog han jobb som kokainist ett tag. Och höll på med det väldigt mycket. Och nu jobbar han med att vara pedofiljägare. Wow! Tre balla jobb, va? Jag var glad att han bara haft ett av dem. Och han har fått alla tre. Fan, det är häftigt ändå. Men det är ändå spännande med honom, va? För han jobbar ju med att ta fast pedofiler som vi alla hatar mer än någonting annat, va? Och ändå så gillar vi inte Patrik Sjöberg. Vad fan? Stackars bara. Vad fan, hur oskön är man då, alltså? Vad kan du göra? Var inte som Patrik Sjöberg. Nej, men jag har läst artiklar som folk tycker synd om pedofiler där. Eller... Uff. Tänk att ha det som personlighet, att man gör så att folk tycker synd om pedofiler. Huga på sig själv och hitta på ett botemedel mot cancer. Och bara, nej men tänk på cancern också, va? Den har inte lätt. Ja. Jag fattar inte hur pedofiler eller vågar hålla på att googla så barn plus sex. Alltså hur ser deras jävla flöde ut? Det måste vara hemskt. Och så kommer någon och råkar se datorn. Så jag tänker jättemycket på det. Alltså för den riktade reklamen, det är något med den. Det är något fint ändå. Man får sånt kvitto på vem man är som människa. Visst är det, man kan aldrig klaga på reklamen nu. Förr kunde man det säga, fan bara det är tvättmedelsreklam på tv hela tiden. Men nu kan ju inte jag säga, varför får jag bara reklam för eskortfirmor? Det är väl... Ja just det, då får man skylla sig själva. Det är hela det tiden vad man googlar, så får man sitt straff sen. Jag tänker på det, jag skulle köpa hörlurar, så googlar jag som fan, för jag måste få de bästa hörlurarna som finns i hela världen, va? Och jag kollar på varenda sån techkille som testar hörlurar också. Tycker jag är så jävla roligt, för de tar alltid på sig hörlurar, så gör de så. Så vill jag känna mig. De måste jag ha, de lurarna. Men då i alla fall så, då vet jag ju det, då kommer straffet sen. Nu kommer det bara vara liksom hörlursreklam i mitt flöde. Man bara säger, ja fast jag har redan köpt dem så jag behöver inte det. Men så är det, man googlar sen får man sitt straff, va? Men det är så också, då stoppar jag mig ibland från att googla. För jag, alltså jag blir irriterad på det. Jag har ju ganska mycket fotsvett. Och så har jag tänkt, så jag kanske ska fråga Google om det finns något jag kan göra. Men så bara, nej, jag vill fan inte ge Google det. Jag vill inte ha den reklamen. Hallå, svettiga gubben. Vad säger som en tråla? Men fuck you. Fuck you, Google. Google är som en sån biktpräst som inte kan hålla käften. Man sitter där och säger, åh, jag har begärelse till min nästas hustru. De bara, det är lugnt. Be lite så går det över. Sen kommer till kyrkan dagen efter. Han håller upp en skylt. Så här är en annan fru du kanske skulle vara intresserad av. Men... Käften. Det var en hemlis. Google, det var en hemlis för fan. Nej, men det är kul med riktad reklam att den ändras med livet. Förr fick jag alltid sån häftig reklam, som jag sa, knullpilver, pulver, vad heter det, knullpiller, Viagra och sånt. Hallå, sexy guy, ska du inte ha Viagra och förlänga din penis och sånt? Det var härliga tiden. Nu får jag med sån reklam som jag sa, du är 45, du har en prostata, va? Jag bara, det tror jag inte. Jag går inte på det här jävla luret. Men då är det tydligen så att man kan liksom få cancer i den, så att liksom, man har aldrig fått uppleva det fina med den. Men nu riskerar jag att få liksom bara det negativa. Så jag hoppas, och så om man får cancer på satan, att det precis i början är lite skönt. Och då, nu hittar jag den, äntligen! Nej, men de gamla mejlen var mycket roligare när jag nu fick så, hallå, du så knullar mycket, ska du inte göra så här istället? Och då var det någon som var så, du kan köpa det här pillret så får du större sats. Jag bara, nej tack. Så läste jag vidare och stod det gillar tjejerna. Jag bara, va? Gör ni? Fan vad äckliga ni är tjejer. Alltså. Ja, det lär man sig. Det var aldrig något som min pappa sa till mig, men den riktade reklamen kunde berätta. Tjejer är vidriga. Ja, nej, jag vet inte riktigt. Idag har jag klätt mig helt säkert. Jag tycker det är svårt att klä sig, men jag vet att det här är väl okej. Vit skjorta och svart byxor, det kan inte slå fel. Ja, det är, tack så mycket. Särskilt om man ber om komplimanger så är det extra skönt att få dem. Men det här var precis det jag skulle prata om. Jag får fan aldrig komplimanger. Det är så himla svårt att veta om det är fint eller inte. Det var för några månader sedan så drabbades jag av då att jag tog på mig kläder och så bara, fan, jag är ful i kläder. Och så bara provade jag allt jag hade hemma, liksom olika jeans och t-shirt. Jag testade en college-tröja jag hade som jag tycker är cool. Det är också roligt att college, att det är amerikanska college som hittar på den tröjan. Så tänkte jag, nu ska jag vara en freshman. Men fan, det funkar inte liksom. Det var ful i kläder, det var så jävla dumt för kläder. Det var ju allt jag hade hemma att ta på mig. Och jag ville inte gå ut naken heller, för jag är ful naken.
säkert inte fulare än vad ni är, men ändå. Jag tycker det är roligt. Man hör tjejer säga ibland så, killar är så fula nakna. Bara, mm. Det är ni också tjejer. Lura er inte. Med kläder, jausa jausa, men utan. Gud vad ni ser lustiga ut. Bulliga och ulliga och allt möjligt konstiga. Nej, det är inte snyggt. Men skitsamma, det gick i alla fall. Min sån grej gick över en dag, så var jag fin i kläder igen. Så då var det bara det var bara psykologiskt va? Jag var ju inte ful i kläder på riktigt, som jag trodde där. Så han tänkte, om du hade varit med mig då hade du bara sagt snyggt Simon, så hade det varit skönt. Så det tycker jag, fan vi säger för få komplimanger till varandra. Jag tror att det är de snyggas fel. För de sa att de tröttnade på det. Det är så jobbigt när alla säger att jag är snygg. Okej. Okay. Vi andra kanske inte stör oss lika mycket, men okay. Ingen säger något nu då, för att ni är snygga, att det är så trötta på det. Nej, men så det är mitt tips till er om ni hinner gå härifrån. Säg det ofta, snygg tröja. Snygg, kan man säga snygg byxa? Det är lite creepy kanske. Vad fan glor du där nerifrån? Upp med huvudet. Du får hur man säger det såklart. Man behöver inte säga snygg byxa. Man kan bara säga fina pantalon, jättebra byxor. Det är samma med alla komplimanger. Man behöver inte säga så, åh vilka snygga pattar du har. Man kan bara säga, snygga bröst där, fantastiska bröst. Med kläder givetvis. Annars så skulle du säga, galet ut. Ja. Jag har ett tips som man kan säga om ni vill liksom ge en komplimang till någon med snygg röv någon gång, fast ni inte vet om den blir arg eller inte, så kan ni säga så här, fast skärt. Och som den då vänder sig om argt, så säger ni bara, fast skärt. Det tycker inte jag man säger, utan man säger kanske rumpa. Jag vet inte hur bra tips det är. Jag kan inte hålla på så länge, jag är nog för gammal för det, jag kan hamna i trubbel. Men jag ska nog aldrig mer ge komplimang till någons liksom kroppsdel. Om det inte är så att någon har skönhetsopererat sig, då måste man ju säga någonting. Annars är det fan otrevligt ju. Det är som någon har skaffat ny frisyr och man bara inte kommenterar det. Nej, så det måste man säga. Wow, du skaffat ny midja. Vad fint. Jag gillar din gamla midja också, men med den nya ser du lite yngre ut faktiskt. Så kan man säga, för att de ska känna sig bättre, jag ska också, jag tänkte färga min midja. Ja, men nu när den blir lite gammal så kan man färga den. Ja, nej, det är roligt att det finns skönhetsoperationsställen överallt nu för tiden. När jag var liten var de ju typ i Polen eller någonting. Nu är de på gågatan överallt bara, du är ful, kom in här va? Ja. Det är en sån reklamfilm man inte blir kastad till. Du ska vara före. Okej. Okay. Nej, men det är roligt i Malmö. Finns det en som heter Flabby Lips? Det ligger precis på Frisgatan. Mellan två barer. Flabby Lips. Så mamma sitter där och dricker öl och får gott självförtroende. Och dåligt samtidigt. Så kan man gå in och bara, jag vill ha Flabby Lips, tack. Jag tror det är svårt att vara skönhetsoperatör idag, va? För att folk kommer in där och säger så, jag vill ha en snygg näsa. Man bara, vad fan menar du? Alltså bara titta på er själva. Fy fan vilka fula näsor ni har, de jag ser. Vi kan ta mig som exempel. Kolla vilken rak, äcklig, spetsig skitnäsa det här är. Vad fan ska jag göra med den? Ska jag liksom göra den rund som en potatis istället? Nej, tack. Det finns inga snygga näsor på jordklotet. Så de kommer in och säger, jag vill ha en snygg näsa. Jag vill ha en rund fyrkant. Vad fan ska du göra? Jag kan liksom skära i den. Det kommer inte bli fint. För näsor är äckliga. Det är så roligt att ansiktet är så jävla fult. Folk säger så, vilka vackra ögon. Jo, tack. Jämfört med näsan. Men annars är det två slämmiga bollar som sitter mitt i facet. Bara så, gud, sluta, slämma inte ner mig med de jävla. Och sen de här öronen, två broskbitar som ramar in hela här uppe. Fy fan vad äckliga de här är. Det var som att ta på dem. Och jag kan inte ta bort dem för då blir det ännu värre. Av någon jävla anledning. Alltså folk säger så, jag har en dålig hårdag. Ja, inte bara det va? Näsan och öronen och ögonen. Ansiktet är fult. Det är roligt med människan som liksom ansiktet är ihopsatt av jättefula delar. Men som helhet så kan det bli fint. Ibland, inte så ofta va? Ja, det är märkligt att människan är så ful. Ja, hörde ni, jag tänkte också berätta. Jo, jag hade en sån bröllopsdag, min första bröllopsdag. Min fru hade gift oss och så hade det gått ett år. Och så sa vi så, vad fan ska vi göra nu? Och vi bara, fan vad ska vi göra? Och det var som att ha bröllopsdag var som att det kom en födelsedag till i våra liv. Fast ingen av oss är barn, så vi kan inte åka till Leos Lekland. Så vi bara, fan ska vi göra?
för jävla bröllopsdag. Och vi har inte heller den här sköna dynamiken då, att liksom jag är en sån som glömmer. Och sen står hon där hemma så här. Och så kommer jag och förlåt! Och så springer jag då till Elgiganten och köper en jävla stavmix. Förlåt, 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 förlåt. Och så tar hon den stavmixen. Jag har den här stavmixen och kastar den i golvet. För då hade vi i alla fall vetat vad vi skulle göra. Hon ska vara sur och jag ska be om ursäkt. Men nu så var det inte alls för oss, utan vi diskuterade det här flera veckor innan. Vad ska vi göra? Och det var stora problem. Så att någon gång sa min fru, vi kanske ska äta middag. Jag bara, middag? Jag äter ju för fan varje dag, året runt. Det är klart som fan, vi ska äta middag, men det är ju ingen idé. Kan det fan, i så fall har jag idén att vi ska borsta tänderna. Åh, vad trevligt det ska bli. Nej, så blir inte middag. Jag är en bekant som kom med tips så ni kan åka på spa. Och rå om varandra. Ja, jag kan rå om varandra. Det låter fint som grej på bröllopsdag såklart. Men det, visst är det någonting med ordet spa? Det är så kort. Man tänker sig komma något efter spa. Ska du på spa-hotell eller vad säger du? Nej, bara spa. Något har fallit bort där, va? Eller är det en förkortning av någonting? Spa. P-et måste ju vara pool. För det är du alltid på spa. Kanske spadhus. Så har man tagit bort hus. Ah, ja. Något i den stilen är det. Men jag vet inte fan, jag är lite skeptisk på spa. För att jag gillar inte massage. Det är liksom inte deras fel, det är inte mitt fel. Men det är ändå någonting med att man ska klä av sig nästan naken och så en kvinna ska ta på en. Och så ska det vara jätteskönt, men det är absolut inte sexuellt. Nej. Åh gud vad skönt ska man säga. Men det är absolut inte så. Och folk som kommer ut för massage är alltid så, åh, det där behövde jag. Känner mig som en, det gjorde det, va? Men det är absolut inte något sex. Nej, visst. Visst, nej, var det inte liksom bara jag heller som tänker. Jag var på sån thai-massage en gång och då stod det i receptionen en skylt. Här utför vi inte sexuella tjänster eller vad fan det står. Och jag bara, nej, det gör ni inte då, nej. Men ni har ändå en sån skylt. Så att man börjar tänka på det. För en sån skylt har de inte hos frisören, va? Här blir det inga avsugningar, nej. Jag trodde inte det heller. Jag kom in för en klippning. Man kunde ha haft det på skönhetsoperationsställen för som ett skämt liksom. Här är det fett sugning, inte avsugning. Men på jävla massage, säger inte det så jag behöver ligga och tänka på att eventuellt kanske inte, eller? Gud, nej, sen fattar jag inte heller varför de ska ha en jävla happy ending på massage. För det är ju skönt från början. Hur jävla skönt ska ni ha det? Happy ending borde det vara hos tandläkaren om något. Aj, men nu blir det bättre ska du säga. Vill du ha ett klistermärke eller? Nej, jag tar. Tack, klistermärke. Kanske. Ja, i alla fall, det blev inte spa som vi då för vår bröllopsdag, utan det blev till slut, kom vi då fram till att vi skulle bo på hotell i Malmö då, staden där vi bor. Så en dag där så bodde vi då i ett rum som är mycket mindre än vår lägenhet. Och vi hade inte våra grejer med oss heller, så att det var ju som det var. Våra barn var med och de hade inte heller sina grejer med, så att de hade också då superkul, såklart. Men det ska jag säga, dagen efter när vi vaknade då i den här hotellsängen, då gick jag upp och så sa jag, älskling, idag bäddar vi inte sängen. Det kan de göra. Så det var en bra bröllopsdag ändå. Kostar 4 000 att slippa bädda sängen, men det var gott. Jag hör ni, då ska vi väl avsluta det här ganska. Men jag har en viktig fråga bara som jag brukar köra på den här turnén nu. Och det är bara kolla av lite. Är det någon här inne som har köpt sex någon gång? Ingen som jag ser, nej. Ja, det är lustigt. Det är så himla vanligt läser man, va? Men det är aldrig någon som räcker upp handen när jag frågar. Ja, det är märkligt. Men jag har inte heller köpt sex i alla fall. Och det är inte det att jag inte har råd med det. Det är klart jag har det. Nu vill jag inte att ni går hem och säger så, säger man inte. Och det har jag visst då. Jag skulle kunna köpa det när som helst. Jag har köpt massor med grejer. Det är inte det att jag inte har råd här. Jag har köpt en cykel, har jag gjort. Jag köpt en dator. Jag har köpt ett skärp för inte så länge sedan. Det var fan kul att köpa skärp. Faktiskt. För att då gick jag in i en klädaffär. Och normalt när jag går in i klädaffärer så hatar jag när de ställer den här frågan. Behöver du hjälp? För det är också, ja men vad fan tror du? Att jag inte vet vad jag gillar. Behöver hjälp med att köpa? Nej tack. Men den här gången tänkte jag, hoppas de säger det. För då ska jag ha något kul att säga. Och så sa han det. Behöver du hjälp? Och då sa jag, ja, jag behöver hjälp. Du förstår, jag är så himla smal. Så byxorna bara trillar av mig. Hjälp!
Och då sa han så, då behöver du ett skärp. Ja, det är det jag behöver, tack så mycket. Tack. Så visade mig den här skärpsnurran då, ganska stor då. Och vet ni vad, ett skärp kostar alltså 500 kronor. Det är för fan en halv byxa. Det är helt jävla orimligt att köpa ett skärp då. Då kommer man köpa en ny byxa istället. Vissa byxor kostar bara 500 också. Herregud, vem fan köper skärp? Det dummaste jag talar om. Skärp måste ju vara från den tiden när byxor kom i en storlek. Och så fick man ta ett snöre runt för dem som var för smala. Vem fan köper skärp? Jag tror att folk köper skärp för att få känna sig smala. Jag har faktiskt sett riktiga tjukisar med skärp. Om man tänker så, fanns det ingen mindre byxa du kunde ha? Nej, nej. Inte på hela jordklotet fanns det. Låt att du köper ett skärp. Det är som man går in i skoaffären. Man, de här är för stora. Knyt runt någonting här, tack. Jävla misstänkt är det. Och så de som om man liksom har hängslen. Det måste vara om man har köpt så jävla stora byxor. Så de som är som en stor tunna. Bara, här kan jag inte ha skärp. Det ser konstigt ut. Jag får liksom hänga dem så här. Och går ut så. Ja, nej, men vi ska inte prata skärpköp här. Vi ska prata sexköp. Som jag inte har köpt, och det är inte det att jag vill ha en applåd, men jag tycker ändå att det är lite duktigt av mig. Ja, men tack så mycket. För att jag har nämligen varit i riktiga storstäder som Köpenhamn och Portugal. Och där kommer de fram till en, vet ni, de här tjejerna, va? Och liksom stoppar ens väg lite som Amnesty-försäljarna. Bara, hallå där. Och så gör de alltid sin makt för att man då ska köpa av dem. Och så har de också en sån här himla svår fråga som är så. Vill du ha det skönt i natt? Då får man säga. Nej, jag gillar inte det här. Och så är det ganska duktigt av mig, tycker jag, att jag faktiskt aktivt inte har köpt sex då. Men sen fattar inte jag även alltså, om man skulle liksom, jag fattar inte hur man vågar. Jag fattar inte hur man vågar satsa allt på ett jävla samlag. För det har jag förstått att man gör med både med jobbet och familjen om man köper sex. För att familjer gillar inte det. Och då, varför gör man det då? Familjer accepterar mycket. Men inte det har jag förstått. Så vad fan skulle man då satsa hela familjer eller vad heter det, arbete för det? Och jag läste i Sydsvenskan då, vår lilla lokaltidning, om en tv-kändis, en liten tv-kändis var det, som då hade åkt dit. För han hade köpt sex i Hyllie. Och det är världens osexigaste plats. Alltså, det är en hockeyarena och ett köpcenter. Fy fan. Varför köpte han sex där, jävla idiot? Men då hade i alla fall polisen stått där utanför lägenheten hela dagen. Och sen så plockade de honom, va? Och då stod det i tidningen att han hade fått panik. Bara, oh, nej, snälla. Polisen stod där, kan inte se mellan fingrarna. För att jag har karriär och sånt. Och man tänker, ska vi se mellan fingrarna verkligen? Det är inte den typen av brott, va? Där man säger så, vet du vad, skitsamma. Vi har stått här hela dagen, men du går vidare. Nej, men jag fattar att han fick paniken liksom, för allt är ju slut för honom nu. Men det han borde sagt är kanske snarare istället såhär, fuck, förlåt, nu tog ni mig med byxorna ner, det gjorde ni. Men det är för att jag inte har något skärp. Så det är ju sensmoralen ni får lära er idag. Köp skärp, inte sex. Tack så mycket. Tusen tack. Tack så mycket. Applåd till Claes Svensson och Isidor.